God morgon mina underbara vänner. Och välkomna till en ny dag i icke-paradiset för att vädret... låt oss säga att det är höstväder, det regnar, det blåser. Och igår satt man bara här och degade hela dagen egentligen. Och idag är väl dagen full av... Om man vill göra hushållsarbete så finns det plenty att göra. Det finns så mycket att göra så att man... Jag menar, tvätten svämmar över och... Ja. Ni vet ju det, vi är många. Men nu ska jag äta lite frukost så syns vi om en stund igen. Jag vill filma Jonisar. Jag vill bara ha ingen sol på mig. Jag vill inte ha någon sol på dig, men jag vill ha sol. Ja, därför är jag bygger kuddar där. Jaha, men du spelar ju hela tiden bara Jonisar. Vad är det du spelar då? Vad är det för? Det är hajspel. Är det hajspel? Mm. Hej, hej! Jonisar. 6 hours later. Lite tråkigt hemma så vi kände att vi måste göra någonting så vi åker till gallerian och går på tigger och så tar vi lite annat här också snabbt här nu va. Och för att ha något kul att göra. Häng vi köpte innan. Nej, nej. Vi köpte sådana ett år men ni gjorde sönder dem en gång. Här har du ju penngrejer. Här har du ju pennfodral och grejer. Ja. Eller? Det är pennor. Vi tar dem i den ordning de stänger. Först stänger Flying Tiger, stänger klockan 4. ÖB stänger klockan 5. Och sen nästa affär stänger klockan 6. Så. Nej, inga mer chips. Något bra? Just Ekman. Här gudna Papphabba. Den är rolig. Det fanns det. Fett som de findes. Och ännu en gång, hur ska jag få de här CD-spelarna i bilen? Undrar vad som kommer tillbaka härnäst. 1 för 59. Ja. Hur går det? Va? Det var inga jätteinköp här eller? Hubba bubba och en... Du menar två hubba bubba? Två Hubba Bubba och ett block och en Wolverine. Vänta, vad fattar du? Hubba Bubba. Men ta inget Hubba Bubba nu då. Vänta lite med det. Jag vet. Vilket skitväder. Men vi tar Dollars Tommy. Jag har precis dratt i oss varsinostburgar också. Så vi håller upp energin här inne. Finns, som jag sagt innan, mycket grejer för Dollars. Så jag tänkte jag skulle köpa några mer matlådor. Blocken är lite veka så man vet hur de blir när man kör dem i mikron så andra gånger och då blir de inte bra. Hittar du något? Nej. Inget. Jonathan vill bara dricka. Och godis eller hur? Det vill ni också ha eller hur? Jag har ju tuggummi i fickan. Jaha. Där är min nya resväska. Det går inte att missa var man kommer ifrån då. Jag tar den resväskan och åker dit. Vi skulle ju åkt dit egentligen men det blev ingenting som var ingen barnvakt. Så att det sket i sig, tyvärr. Kanske nästa år. Jag börjar spara pengar nu till det. Verktyg. Nej. Alla affärer är väldigt tidiga med julsakerna. Ser det hänger en tomte där i taket.
Jag som inte gillar vintern. Jag har väl inget emot julen, för då är det nästan vintern på väg åt rätt håll. Just nu är vintern på väg åt fel håll. Det är fortfarande höst, va? Men det är på väg åt fel håll. När man kommer förbi nyårsafton så är det på väg åt rätt håll. Det är då. Var det mycket godis där? Ja, det är en hel skelett. Ja, men det är för Halloween. Mm. Det är inte Halloween. Här är mer för Halloween. Massa grejer. Men det är konstigt för en amerikansk högtid. De kanske vi ska sätta upp hemma, Jonas. Ja, så det inte kommer några zombies. Eller, det är redan zombies där. Undrar var de är någonstans. Jag letar efter dem i godisavdelningen. Undrar om de är här. Ja, där var de. Som vanligt så handlar det ju bara nyttiga saker. Ovanligt för att gå in här. Sätter jag hemma istället. Det var därför vi åkte hit till Åsa för att hämta jordglob som Maja vill ha. Så nu har vi gjort det. Alla uppdrag på en gång. Nu ska vi backa ut härifrån också. Häng med. Man tycker ju inte att man bränner så mycket pengar, men så man går in och handlar lite så blir det ju... Tycker man att man har typ 300 spänn, men så kommer man ut därifrån sen har man 60 spänn. Och så är det varför Emilio. Det är den här jäkla yoghurten som suger iväg pengar. Jag dricker, jag äter en tallrik i månaden kanske med det. Men alla andra verkar ju gilla det så. Och det blåser. Visst bara. Nej, nu går vi in. Häng med. Vilken tung påse här. Hörde något på nyheterna som man sa att de ska börja mäta skolungdomars maga. För att barnfettman har gått upp. Men jag tycker nog att det är bättre att de mättar skolungdomarnas magar. För risgröt är väl ingen lunch när man ska sitta till 4 och hålla på med matte och grejer. Och behöver ha lite energi i hjärnan. Eller vad säger ni? Jag tycker det är bättre att de har riktig mat så att de blir mätta ordentligt. Men det var nog det som hände idag. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att prenumerera. Gör inte det nu. Var inte så snåla nu. Tryck på prenumerationsknappen och den lilla klockan bredvid där. Så att vi kan öka kanalens prenumeranter. Och... Som sagt var, det är gratis och det finns ingen krav att ni tittar på alla videos jag släpper bara för att ni prenumererar. Men jag är ändå tacksam för er prenumeration. Så med de orden så säger vi tjingling badring fastän det inte är sommar. Och varje sekund är en chans att ändra allt. Och den chansen är nu att ni ändrar så ni tycker på prenumeration istället. Jag tjatar om det precis som alla andra youtuber. Hej då!